Hallå. Jag heter Henrik. Och är 16. Och är 16. Och är 16 år. Det gjorde jag många gånger för mig. En man. Jag ska fortälla om en liten ting idag. Och det är den här. Den heter Dattas och den har varit med mig sedan jag var ett, tror jag, eller mindre. Jag husker inte, jag var liten. Jag fick den av dagmamman min. Jag har haft den sedan. Så det är snart 15 år faktiskt. Den kommer alltid att vara med mig.